Hej, jag heter Albin, jag är en halv av Abelard. Nu är det så att vi visade musikalspecialen och den gick vidare, men den är 11 minuter lång och vi får bara visa 5 minuter, så därför pratar jag jättesnabbt. Och ska vi se det bästa av musikalspecialen först och sen kommer lite annat. Det här är en musikalspecial med julpynt, sånger, stämning och grejer. Och dessutom rimmar allting vi säger. Men det kan ju bara betyda en sak. Det blir ju tråkigt utan julens dofter och smak. Vi måste kämpa mot den onda häxan. Vilken tur att trollkarlen gav oss den magiska pjäxan. Det kanske låter balt, men våld låser inte allt. Det gäller att hålla huvudet kallt. Vi har försökt nå tomten för en kommentar, men vi kommer bara till hans mobilsvar. Saddam Hussein får inga julklappar i år. Det är det besked som vi politikerna får. Han har betett sig ganska illa, så han får inte ens den lilla hundvalp som han önskat sig. Inte heller den röda cykeln, nej. Men något som man däremot skulle behöva är en kam, men inte ens det får Saddam. Ja, fast det var ju lite konstigt att tomten var gul. Jag tyckte faktiskt det var ganska ful. Här har vi ett brev från Kalle. Hej, jag har konstiga kliande prickar på min band. Nu tänkte vi visa början av Albinars Allianz Statsbesjag, och den kommer här. Medan 90% säger att Lillbabs borde brännas på bål. Idag är det som bekant Alla hjärtans dag. Och jag antar att ni allihopa har köpt presenter till nära och kära. Här på TV-huset ska vi också fira Alla hjärtans dag genom att dansa lite, äta lite god mat och få se på lite naken dans. Art åkte till stan för att köpa en present till Albin. Good night, in the sky, stars are bright, around your head, light is light. Idag är det som sagt Alla hjärtans dag. Jag vill köpa presenter till nära och kära. Älskar ni ringa in och önska en låt. Här är Daniel som önskar en låt sin smuckarka Karin. Gangman gangsters, daddy's back for dinner. Men det är ju så här Alla hjärtans dag idag. Kör med en singel. Så liksom tänkte jag, kunde väl kanske ge det? Det är så här en kompispresent. Så här får du. Åh, tack. Ja, det är för sig jag köpt dig med. Oj. Lampjärta. Köpte vi samma? Ja, det gjorde vi. Ja, jag fick ett lammhjärta och jag blev jätteglad. Sen fortsatte programmet lite till, men det hinner vi inte visa nu. För vi har jättebråttom som sagt var. Och nu är det så att vi håller på att spela in det tredje programmet. Och det är inte klart än, men vi kommer ändå visa lite klipp från det. Och det här är programmet kommer in bland annat här. Vilket är det svenska alfabetets första bokstav? Är det A, A, B, B, C, C eller D, D? Du har en livlina kvar. Då tar jag den. Livlinan. Jag tar den. Då behöver datorn plocka bort två alternativ. Oj, det här var lite pinsamt. Ja. Det är rätt. Ja. Grattis till 2000 kronor. Ja! Sen i programmet kommer jag med att baka kokosbollar. Sen kommer vi fråga folk på stan lite grejer. Vad kallar du de här? Ja, negerboll. Kokosbollar. Negerboll. Och så kommer vi recensera film. Det är en väldigt bra film. Jag ger den 4 Loffe Karlsson av 5 möjliga. Och nu så är jag jättesnurrig och nu är tiden ute. Hej då.